ÖFK TV pratar med Simon Kron. Det är dags för match mot Falkenberg. Hur är det med formen? Det är okej. Okay. Bara okej? Okay. Ja, det är bara okej. Okay. Det kommer bli bättre. Mm. Hörru du, dagens träning var lätt, men det var mycket skratt. Ja, det var en rolig träning med boxers, så det är kul. Ja, men du, ni började med att dansa såg jag. Ja, vi var mjuka upp höfterna lite, så vi är redo. Hur var det med dina höfter? Ja, de är fina. Ja. Tango kavaljer eller? Nej, inte riktigt så bra, men det är okej. Okej. Okay. Mm. Jag ska kolla det med din flickvän också. Ja, det får jag. Hon säger det också. Ja, jag har bättre rytm än henne. Så. Hörru du, Falkenberg nu då. Blir det bra rytm där då? Det får vi hoppas på. Förhoppningsvis så kan vi ha fullt folk på banan denna gången. I en hel match. Och så hoppas vi att spelet sitter denna gången. Mm. För det är ju så att det här är en otroligt viktig match. Falkenberg ligger efter oss i tabellen. Vi vill behålla dem efter oss i tabellen också. Och det avståndet som är ner till det där läskiga strecket. Ja, givetvis. Det är en jätteviktig match. Så vi åker ner dit och satsar på 3 poäng. Mm. Falkenberg då, ett bra lag, fotbollslag förstås. Men hur vinner man mot dem? Vi ska kolla lite mer på dem nu imorgon inför... Inför matchen och se vad vi ska ha för taktik, så får jag säga det. Mm. Bra känsla, eller? Ja, det tycker jag att jag så hoppas på det. Mm. Du vet att våra supportrar, Falkan, har en buss ner till Falkenberg, 107 mil eller något sånt där enkel resa. Ja, det är fantastiskt. Så vi uppskattar deras stöd. Förhoppningsvis kan vi återgälla det. Lycka till. Tack. Nu tryckte du nästan sig.